Varmt välkomna till dagens slutspels extra i samarbete med Garant där vi gästas av inga mindre än Ludvig Nilsson och Linus Nässén. Välkomna. Tack så mycket. Tackar. Hörni, det är söndag. Regnet öser ner. Men imorgon så har vi en potentiellt avgörande match här i Vida Arena. Hur går era tankar kring det? Nej, men självklart, det är jättekul. Jag menar, vi har spelat till oss chansen att kunna få hem, eller avgöra på hemmaplan. Men som sagt så är det ju, det är bästa av sju, det är först till fyra vinster och vi ska inte ändra på någonting för vi har inte vunnit något ännu. Ludde, hur går dina tankar? Nej, men lite samma sak. Vi har satt oss i en väldigt bra situation. Vi leder med 3-1. Sen vet vi också att desto längre slutspelet går, desto svårare blir det att ta segrar. Så att, det kommer ju bli tufft ja, nu i nästa match, men förhoppningsvis så ska vi klara av det. Mm. Ni har ju haft två stycken matcher i Ängelholm den här veckan, torsdags och senast igår. Hur skulle ni summera de två matcherna till att börja med? Nej, men jag tycker väl att första matchen där så, det är väl ingen i laget alls som är nöjd med hur vi kommer ut och spelar första och andra perioden. Vi ger bort initiativet till Rögle och låter dem kontrollera starten av matchen alldeles för enkelt. Sen tycker jag att vi kopplar på i tredje perioden och steppar upp och visar att vi vill det här. Den senaste matchen nu så tycker jag att vi redan från start går ut, tar initiativet och gör det vi vet att vi är bra på och skadar Rögle. Mm. Och ni tar matchen till förlängning där ni kan avgöra och det står 3-1 i matchserien. Ludde, vad säger du om gårdagens insats? Nej, men jag tycker att den är betydligt bättre än den första matchen i Ängelholm. Även fast jag tycker att vi kanske startade ganska bra första 10. Så att vi tog med oss den biten och gjorde en bra start även nu. Och sen när matcherna går till sadden, då vet vi att vi är starka desto längre matcherna går. Och vi har avgjort det många gånger i sadden. Så att vi har en bra känsla när vi kommer dit och det visade vi även igår. Så att det känns ganska stabilt att vi har den tryggheten i laget. Mm. Linus, du var inblandad i det viktiga första målet som satte er i förarsätet igår. Berätta lite om situationen där. Nej, det var ju direkt från en tekning, ganska en 50-50 tekning som vi är starkare och vinner bak den. Jag får en passning från Mika. Ser att de har en kille som kommer upp och jag försöker bara få den förbi honom mot målet. Och där är Brandon och lyckas styra in den, så att det var otroligt viktigt att få det ganska tidigt i matchen också. Perfekt start. Mm, och sen är det Rögle som kommer ut och är starkare i den andra perioden. De gör kvitteringsmål och de gör även 2-1 mål och sätter sig i ledande position. Men Rickard Junge kan kvittera ställningen och ni tar som sagt matchen till overtime. 3-1 i matcher. Hur skönt känns det att ha det där övertaget på Rögle som ändå bjudit upp ordentligt i dans? Jo, men det är såklart, det är jätteskönt. Det hade ju kunnat stå 2-2. Och för då vet att nu har vi 3-1 och vi har chansen att avgöra. Det är en stor skillnad mot att det stod oavgjort i den här finalserien. Så att, men som sagt, vi vet att det kommer bli tufft nu att ta en till seger. Som du säger, de står ju upp ganska bra mot oss ändå. Men jag tycker ändå att vi har bra koll på hur de spelar och hur vi vill spela. Så att det känns ändå som att vi har alltid våra egna händer. Så länge vi gör det vi ska göra så ska det nog gå vägen. Mm. Det här är ju er första SM-final som ni spelar nu. Passar ni på att njuta lite under tiden eller är det för fullt upp i tankarna? Nej, men absolut så njuter man ju. Jag menar, det är få förunnat. Det är många som hade velat vara i våra skor i den situationen vi är just nu. Så självklart så hinner man med att njuta lite också. Men som sagt, man går in med inställningen att det är bara en vanlig match. Ta en match i taget genom hela slutspelet. Så
som vi har varit inne på innan så har vi en väldigt bra chans, men det är mycket jobb kvar. Ludde, vad säger du jämförelsevis tidigare matcher som du har spelat som ändå varit avgörande? Vad är skillnaden på det och finalserien som ni är i nu? Nu känner man ju att man har ju någonting att vinna och man känner att man har väldigt goda chanser att vinna också. Och det är klart, det är det här man drömmer om. Man vill ju vinna titlar och vinna SM-guld. Så nu, och nu att få chansen att göra det är jätteskoj liksom. Sen får man, det är klart det blir lite nerver också. Man får försöka lugna sig lite och tänka att man har ju spelat hockey i 20 år och sådär. Så att man vet vad man ska göra där ute så att man inte stressar upp sig allt för mycket. Men det är såklart, det är skitkul att man har den här chansen att kunna ta det. Mm. Som sagt, overtime-seger igår och ni har skapat er matchboll. Vi ska se lite hur det såg ut. Folin. Berg och Rifalk och Buckeborg! Den går in, Pontus Holmberg! Och Växjö skaffar sig matchbollar. En minut in i förlängningen kommer det tredje målet för bort. Ja, härliga bilder och lite irritation också från motståndarlaget. Kul med lite känslor när det hettar till nu, va? Ja, men det är det. Jag tycker det hör ju till en finalserie. Det ska vara lite heta känslor och vissa blir lite mer upprörda än andra. Så att, ja, men det är kul när det händer saker där ute. Mm. Imorgon väntas Lakers lakejer entra arenan likt några tidigare matcher här. De får ju tyvärr lämna redan 2008, vilket såklart är väldigt tråkigt. Men vad betyder det att ha dem på plats här under uppvärmning och början av första perioden? Självklart jättemycket. Jag menar, vi har ju saknat dem hela säsongen. Eller av de få åtta som har varit här och gjort ett otroligt jobb. Men nu när vi kan fylla upp restaurangen här uppe och få den lite mer inramning likt en vanlig säsong, så all hjälp man kan få och få den där sjätte spelaren är ju underbart. Jag menar, förra matchen när vi hade det så här hemma, så man känner att det blir vi kommer ut med en annan, med ett annat flow, och man blir ju taggad när man hör att de står och ropar och skriker och gör sitt jobb, och det är otrolig hjälp. Mm. Redan i morgon så har vi en ny spännande utmaning alltså här. Men för att ni inte skulle slappna av för mycket här emellan matcherna så fick ni en annan utmaning idag. Nämligen att provsmaka tre av Garants röror. Vi ska se lite hur det ser ut. Dagens challenge går ut på att smaka tre av Garants goda röror och gissa vad det är för något. Är ni redo? Yes. Klara? Ja. Färdiga? Kör! Vilken ska du börja med då? Jag vet inte. Jag börjar med den här som ser ut som någon rödbets. Den röda, ja. Jag tror också på rödbetsjuice. Ja, juice vet jag inte riktigt, men den är god. Men jag vet ju vad det är. Åh, vad jag känner igen smaken. Mm. Det är helt sjukt. Vad brukar man ha det till? Jag tänker typ på chips eller vad. Jag äter det. Ja. Eller hur? Typ, det smakar typ lite salsa gjorde du typ. Ja. Är det en rödbetssalsa? Kanske det. Ja. Det är... Det här var inte ens upp hela. Jo, men det var god. Ja, jag vet inte. Det smakar ju salsa. Mm. Tomataktigt. Du kör den, du kör samma. Mm. Vad är det här i mitten då? Bra, det smäller ut. Den här var bra. Det här är typ soltorkade tomater eller något. Mm. Den här var god. Eller? Jag vet inte. Jo, måste vara. Jo, det är någonting med tomat. Den förra var inte tomat som du sa i alla fall. Ska vi... Nu kör vi sista. Mm. Nu gäller det att vi sätter någon i alla fall. Men jag tror att den där har vi rätt på. Det här är oliver eller något. Det här är oliver, tror jag. Eller oliv. Ja, jag kände direkt att jag inte är ett fan av det här. Jag tror det är en olivröra eller något. Soltorkade tomater, vad sa du där? Rödbets salsa.
Hummus. Det hade man ju kunnat räkna ut lite bättre. På konsistensen liksom. Ja, precis. Man känner att det är den här lilla, lite mjöliga. Ja, hörni, det var lite svårt att plocka ut en vinnare där, men Linus, du var kanske snäppet vassare i dina gissningar. Ja, jag skulle väl säga att både jag och Ludde var ganska långt ifrån, men jag kanske var snäppet vassare i alla fall. Hörni, ni har haft en liten samling här på morgonen och lite valfri träning. Vad har ni pratat om inför morgondagen? Nej, men egentligen så var det ju bara att vi inte ska ta ut någonting i förskott. Vi har inte vunnit någonting än. Vi har 3-1 matcher och satt oss i en bra situation, men som jag sa, vi har inte vunnit någonting än. Så att vi vet att det kommer vara en tuff match nu senast, men vi har allt i våra egna händer och vi går ut och så ska vi köra bara. Mm. Linus, hur kommer du tillbringa denna söndagskvällen och ladda upp? Nej, det är bara en vanlig söndag. Men jag ska väl förbi och komplettera lite. Köpa hem lite mat. Gör någon lax och ris ikväll. Kolla någon serie. Sen så blir det väl inte mycket mer än så. Gå och lägga sig. Du fyller år imorgon också. Jag gör ju det. Några tankar på hur du skulle vilja fira? Ja, självklart så skulle man vilja vinna ett SM-guld. Det är ju en födelsedagspresent som inte går att köpa. Det är ju få förunnat. Men, ja, det är en bra match åtminstone. En bra match, absolut. Vi vill ju komma ut och spela vår hockey, så det skulle vara en perfekt födelsedagspresent. Låder du tillbringa dig själv? Nej, men det blir väl bara att försöka slappna av, äta något gott och ta vara på tiden. Sen imorgon när man vaknar, då är det på rätt igen och ja, vara redo för start. Hörrni, stort tack för att ni gästade oss här idag och lycka till imorgon nu. Tack så mycket. Tack så mycket.